Hur är läget? Det här verkar vara ett jobb för en maskerad hämnare. Var fick du den nyllet? Hoppas du sparade kvittot. Vänta du bara! Hur är läget? Hur är läget? Du är en konstig typ du. Är jag en trollkarl? Det här var trist. Något annat på gång. Scooby-Dooby-Doo! Han är inte ens en tupp! Hör nu här! Han är mycket mer av en tupp än du någonsin kommer bli. Jag säger bow wow. Ja, du kanske är en tupp ändå när allt kommer omkring. Tjenare, gullet! Fokare, fokare! Arriba! Det kommer mucho mera, oroa dig inte! Friktande sallad! Jag trodde jag tog en kittekatt!